Ebenhoff. Ut tillbaka och in. Och så sätter han! 95-30! Han gör det igen, Adams! Han gjorde det mot Godse! Han är i färd med att bli matchvinnare! Och så på Intility! Wow! Den fortäller ju allt om vad denna scoringen betyder. Det är ingen offside. Och det är ett gott träff. Ja, ett briljant träff av Adams. Han är så stark, han är så god. Han får bitterligt rum bak i fältet och bara hamrar den ball förbi Sjöeng. Och så glimrar det gjort av Adams i starten av det angreppet. Han har varit enormt god i denna kampen. Han avgjorde kampen hemma mot Strömskog på ett liknande inlägg där från vänster sida. Han skorar på bakåt stolpe mot Molde.